Jaha, golvet är redo. Så jag tycker väl att vi tar och kör igång nu. Nu har vi tränat klart. Starka spiror, eller vad hette det? Det var jobbigt. Känner mig helt knäckt nu. Mina ben bara skakar. Det är nog väldigt effektivt, ja, jag vet inte. Kan vi inte gå imorgon? I och för sig gör väl ingenting. Jag ska till kiropraktorn imorgon. Så, nej, men jag blev på dåligt humör för jag kunde inte en övning. Och då gick jag lite i baklås. Men, ja. Alltså den här videon suger verkligen. Men jag får bjuda på det. Det var verkligen så jävla jobbigt. Helt drygt. Och hon ligger bara och stirrar på mig i sängen. Vad roligt. Hej och hå, mamma. Kom igen nu. Ja. Ingen mer träning idag. Orkar inte. Så nu säger jag tjing tjing.